Livsförändrande affirmationer för bättre självförtroende. Mitt liv är spännande. Varje hinder är en utmaning. Jag klarar av alla möjliga mål. Jag är smart och kreativ. Jag vet vad jag vill uppnå. Mitt liv har mål och inriktning. Jag har en speciell plats här på jorden. Jag duger precis så som jag är och har förmågan att älska och acceptera mig själv. I lika stor utsträckning accepterar jag alla andra människor. Jag är en underbar och speciell person. Jag har rätt till lycka och självförtroende. Jag kan förändra mig själv och bli den som jag är menad att vara. När jag lyssnar till hjärtats röst kan jag med mod och självförtroende följa den. Det är okej att misslyckas eftersom jag kan lära mig av mina misstag. Jag lär mig också av andra människor och av mina relationer. Livet är en underbar resa och jag är glad att jag får vara med på den här resan.